Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt farming-avsnitt här på min kanal. Hallå, Softis. Är det? Det är vi som är oljeshakarna. Var det där ljudet med introt? Vad rapar jag? Så in i helvete. Är det nu? Ja. Nej. Jo. Ser vi en kommentar ifall jag rapar det? Det är vi som säljer olja, eller jag började rätta sagt, vi ska sälja olja åt folk. Vi tillverkar. Ja, vi tillverkar och säljer olja. Vi ska sälja olja, vi ska sälja den manuellt den här gången. Så det kommer ta lite tid. Så vi funderar på att spela in allt i ett bräde. Det kommer ta 4 timmar ungefär. Ja, någonting i den stilen. Nej, det gör det inte. Nej, kanske inte. Men vad sägs om att köpa en riktig truck den här gången? Vad sägs som att köpa 23an så att jag kan dra igång? Det skulle vi kunna göra. vi ska faktiskt köpa 23an här. Den är full av... Vänta, vi har inte pengar detta. 349 000, det var just ja, nej, ja. Det var det vi skulle göra idag. Ja. Vi skulle ta en massa lån. Fan, vad nice. Ja, det är ett lån. Borrow. Men borrow, ja, en truck hade varit jävligt mysigt faktiskt. Jag manglar på space. Hur mycket får man ta lån? Jag vet faktiskt inte. Hoppas vi får ta till 349 i alla fall. Ja, det får du. Jag har ingen aning om hur mycket man får. Jag tror du får ta 1 miljon eller något sånt. Oh my god, det är ju svin mycket pengar faktiskt. Ja, det är det. Speciellt eftersom det är euro det här. Gud, vad mycket mark man får med 23. Det var väl därför den var så dyr. Ja, förmodligen. Just det, man kan vika ihop den här cornheadern. Vi ska... Det var mycket lättare det blev att köra. Vi har köpt lite land här. Vi ska, som ni såg här så är 23an här, den är full med the ready to harvest och det är sunflowers på 23an här nere. Mm. Så vi ska, det vill vi ha. Ja, vi ska ta det och så ska vi lägga det i våran lilla oljeproduktion och sen ska vi... Jag tror vi kommer få skitmycket pengar. Ja, fan. Våran, är han klar eller? Nej, han är nog fuller. Han är fuller. Ja, han är inte klar. Nej, just det. Han är bara fuller där borta. Ja. Så vi håller på att harvesta våran canola. Vi har harvestat våran sunflower. Vi ska harvesta ett helt sunflowerfält till. Och resten utav den här canola här. Sen ska vi manuell sälja hela skiten. Vi kommer bli miljardärer då. Det kommer bli rätt mycket. Däremot så vet jag inte om det är... priset för det om det är på samma månad. Jag tar tillbaka det. Det är inte säkert att det blir det idag. Jag tar tillbaka det nu. Jag tog tillbaka det nu. December och mars är det, så det är inte ens samma säljmånad. Vet du vad som var lite kul? Nej. Ja, om man hade kört på alla säljslag. Det hade varit kul. Hade det varit kul? Och gjort mjöl av det, tänker du? Ja, av alla säljslag samtidigt. Ja. Jag är på. Lite kul hade det varit. Så. Mörsar ut bröd. Vart är våran sista? Jaha, du har den ju. Ja. Ja. Ja, det har jag. Sen behöver vi ha hit en traktor och en kärra så vi kan tömma den här och köra hem det. Vi har en traktor och en kärra. Vi har väl 3 traktorer och 2 du, kärror. Jag kommer med den store. Ja, det kan du göra, så behöver vi inte åka så många gånger. Exakt. Och så tar vi den lilla här som vi kan åka fram och tillbaka med för att... Ja. It doesn't matter because it's very close, yes! Nej, nu får jag inte starta en worker igen. Ja, Jag får väl komma och göra då, tror jag. Det blir så här när jag kör med tempord. Det är lite weird kan man tycka. Ja, den hoppar in i en jävla meny då istället bara. Ja. Backa. Oh. Så jag har också satt igång ett litet projekt här. Jaha, ja, okej. Okay. Jag ska visa er. Det är en sowing på fil nummer 14. 11 898, ja, just det, just det. 22% klar. Så det går faktiskt... Vad gör du nu? Snodde den här så jag kan tömma den andra. Jag har tömt den. Ja, men jag kommer göra det igen. Ja, då åker jag... Förbereder, vet du. Ja, då åker jag med den här. Bort till 23an och förbereder att tömma på solrosor. Fan, ordning på det. Sluta på dig! Trodde man inte. Jag gick inte och knö bilar i det här spelet tyvärr. Nej, det bör man kunna göra tycker jag. Ja, men om de kan knö mig så borde jag kunna knö dem. Ja, men bilarna är ju... Knö är för övrigt ett riktigt ord, gott folk. Det är det inte, förutom där du bor. Knö. Det...
Det är det ju. Det är ett riktigt ord. Det här lilla samhället du håller till i, det har de så här lite ett lokalt ord som är knö. Knö. Samhället med omnejd. Vad fan, varför är inte han igång då? Har du inte satt igång den? Mamma säger knö. Va? Nej, hon inte. Hon är norsk så hon säger inte knö. Men varför har du inte satt igång Harvesten? Det sa jag ju för fan alldeles nyss. Ja, vad sa du då? Att det går inte. Ja, just det. Du kunde inte sätta igång nu. Nej, inte med tangentbordet. Det är lite weird kan man tycka. Ja, det är jätteweird. Det sa jag också kanske alldeles nyss. Ja. Skulle behöva koppla in ratten, men jag orkar ju inte. Varför inte det? Nej, men då måste jag starta om spelet. Nej, men tänk på att du ska sitta och spela i flera timmar nu, så du kan lika gärna starta om den. Fast det ska vi verkligen då. Ja, det ska vi. Ja, det ska vi faktiskt. Det ska vi faktiskt. Så att jag drar igång den här och så kan du starta om spelet och så är vi alldeles strax tillbaks. Ja, gott om folk om. Som ni ser här nu så har Softie släppt... Nej, det såg de inte. Fan också. Nej, syns inte. Ja, hos mig står det att Softies has joined, Softies has left, Softies has joined again. Yes. Så här ser det ut nu, gott folk. Jag tänker att vi får göra en sån liten... en del klippningar idag, för att det blir så jävla långt annars. Det tar ju en stund att göra saker i det här spelet. Ja, speciellt såna här projekt. Ja, jo, nu har jo. Det här är tredje gången jag tömmer den här solros harvester nu. Hur mycket har du, kära? Ska vi se när jag har tömt den här klart här då, men 25 000 plus i alla fall. Ja. 25 000 liter plus här. Det som kommer ta längst tid sen är väl förmodligen lastning av pallar och lastning, skit. Ja. Nu har jag kopplat in ratten här så att det underlättar ju men det tar en stund ändå. Ja, det gör det faktiskt. Det kommer ta en stund. Det här fältet har vi ju egentligen ingen användning för sen, va? Nej, det var inte alltså formen är bra, men det lutar väldigt mycket. Ja, och det är väldigt långt bort. Ja, framförallt så är det långt bort. Oj, förlåt. Ja, det var du som satt i. Ja, jag sitter här. Då ber jag inte om ursäkt. Nej, okej. Vårat så kontrakt tänkte jag säga, men så tjosan här borta som håller på sår här är alldeles strax klar. Jag skulle bara visa vårt såprojekt här. Ja. Så långsam. Nej, bilen är det. Ja. Väldigt så trög. Av någon anledning så stängs motorn av varje gång så. Oj. Förlåt. Det är så jävla brett det där bordet. Ja, det är det. Så. Jäkla problem. Ja. Yeah. Big problems. Done. Very nice. Kolla på alla de här fågelfröna. Ja. Jäkla nice. Det är du faktiskt. Det blir fågelolja då. Vad händer ifall jag välter med här nu? Ingenting faktiskt. Gud, vad trögt det går här. 26 000 liter. Det blev väl lite tungt, guys. Ja, lite tungt, ja. Ja. 26 000 liter, är det samma sak som 26 ton? 26 ton. Nej, så funkar det inte. Nej, jag tänkte att... Med vatten funkar det så. Precis. Men jag tänkte ifall solrosfröna vägde ungefär lika mycket. Nej. Det kan jag inte tänka mig faktiskt. Nej. Men det är nog ganska tungt i alla fall, det tror jag. Ja, det känns som att det är en del luft där också. Mm, ja, precis. Såg du mina plantor? Ja, fick ju PM. DM. Direct messages. Privatmeddelande. Oj. Nu skickar jag tillbaka den här grejen. Jag vet inte varför jag släpar runt med den för. Jag höll... Vilken då? Majsbordet. Nej, men, ja. Nej, jag skickar tillbaka. Yeah. Ja. Det har ju 3000 spänn här. Behöver ju inte mer. Ja, jag ser det. Det är ju inte fett med para, men vi ska sälja tillbaka fältet nu. Ja, för den... Behöver ju inte. Den var ingen... Oj. Nej. Det var bara en engångsgrej. Ja, nu körde jag lite in i väggen där. Ja, okej. Okay. Inte bra. Hur mycket har vi totalt här nu då? Kan vi se det, eller? I fabriken? Ja. Ja, men kasta in det där först. Det är på väg. Istället för att tjuvkika. Men, alltså, pausa den varje gång jag... Nej. Vadå? Nej, ingenting. Nej. Det är...
Är du hemma redan? 48 000 liter sunflowers. 64 000 liter canola. Är all canola här avlastad? Ja. Oh, då är det dags att sova. Nej. Men är du hemma redan? Ja! Men hur i helvete hann du hem så fort? Men harvesten är ju jättelångsam att köra softies. Nej, men jag såg inte att du körde om mig. Nej, det gjorde jag inte. Jag körde över vägen. Över gräset. Jaha. Jag genade så att säga. Ah, jag förstår. I joned. Ja, I joned, ja. Men sälj skiten. Vadå? Fälte. Ja, ja. Absolut, sen måste vi vänta på den här... Och betala tillbaka lånet igen. Just det. Ja. Vad väntar du på? Nej, ingenting. Ja, men han är ju inte färdig med fältet här än. Ja, jag säger ju det. Det är han jag väntar på. Ja, men... Men mannen, ja, chilla ner dina dillar nu. Du är så långsam. Det är jag faktiskt inte. Det är du som är stressad. Jag som är snabb. Du är stressad. Du var ju så ju precis att du var jävla segtratt här. Ja, den här maskinen segtratt. Nej. Så den toppar 20. 42 000. Nu är vi rika. Och då igen. Är hela lånet betalt. Då är hela lånet betalt. Jag tycker ändå att vi går... Ja... Nu när vi har råd med den. Ja, 5 000 tack bara. Så får vi leasa en kärra sen. Vad vi har för goda truckar då. Jag köper den eltrucken. Nej, inte eltrucken. Den är så dålig. Nej, jag har inte råd med den då. Bye. Den kanske var dyrare. Ja, den kostar 55. Aha. My god, look at this truck. This truck is amazing. Sen leasar vi en... Ska vi leasa? Vi leasa en kärra sen, men vi kanske kan leasa en truck till. Är det inte lite så? Så fort vi har lite gött om pengar så köper vi något. Så används det. Så ta pengarna slut. Vad händer? Du sitter i trucken antar jag va? Ja. Ja, ja, jag skulle bara checka. Men... Kan jag inte få... Varför lutar jag framåt så? Jag vet inte. Weird. IRL alltså. Dålig hållning. Ja. Kallas det. Ja. Så ja. Fram med skiten nu som. Nu kör vi. Let's go. Let's go. Drar jag på en fertilizer här så länge. Look at my truck. My truck is amazing. Gött alltså. Gör du det? Look at my truck. Look at this beauty. Gillar den där? Ja, nu kollar jag på mig själv. Det var till mig. Ja. Nej, nu gjorde jag det igen! Hur kan man bara få... Jag vill bara ha... Så. Oh, vart är jag på väg? Hem. Jag vet inte. Vad fan är hem någonstans? Och tätalet. Det är ju bort det jag är. Åh, oh, nej! Nu höll jag på att välta här. Ja. Nej, jag har inte låst upp mina FPS! Nej, fast. Nej, det är inte hela världen, men det är ett klassiskt problem. Ja, det är det, för det hade inte jag heller gjort. Men, nej, men, exakt. Jag välter ju inte för det. Nej, men jag var lite snabb i svängarna. Tänk alla stackare som sitter och spelar på 30 fps. Det är väl inte mitt fel? Nej, men jag sa bara tänk alla stackare vad de ska skärpa hela tiden. Ja, jo, det är sant. Ja, sluta skärp. Så jag tänkte. Gud skärpa mig. Wow. Oj, förlåt. Ska vi se här. Men han måste vara färdig snart. Så. Vem? Eventuellt att han är på sista raddan nu. Oj! Njät! Nej, men vad gör du? Jag svänger snabbt. Tror jag tar hand om den där. Gör du det? Han är på näst sista randen här. Gott om folk, vi tar en paus. Vi ska ta och den här ska bara bli klar. Sen ska vi sova lite och sen ska vi producera olja. Ja. Kommer jag tillbaka ifrån kaffepaus och så sitter Softies och leker. Ja, det... Just den här pallen jag har på gafflarna just nu är inte som de andra pallarna. Den väger en del, den pallen. Det är som att den här är astung. Har du försökt att... Och starta om den. Ja. Wow, det är lost. My god. Där du. Jag gjorde ingenting. Snyggt där, Softies. Bra jobbat.
Jag stod där en bra stund. Du gjorde ingenting. Jag såg nog vad du höll på med. Nej. Gud vad mycket olja jag har här nu då. Ja, ja. But this is nothing. Men, nej, precis. Det här är inte färdigt än. Okej, som ni ser här nu så har vi 24 plus 41 000 liter kvar. Borde jag sova lite till kanske? Va? Nej, nej. Jag måste tömma ut 10 000 liter solrosolja här först. Ja. Ja, det måste du göra. Ja, jag måste göra det. Jajamän. Det verkar som att det har blivit en någon typ av updatesproblem här med palllyften. Ja, den har de definitivt. Palltrucken, pallrackaren. Nu ska jag bara invänta nästa vurpa här, för det har ni förstår. Oj. Softie har haft såna sjuka problem med palltrucken här. Jag har ju bytt taktik här, så det är inte säkert att det buggar nu. Kan du inte försöka få det till att bugga? Alltså jag kan ta pallarna så som jag gjorde nyss. Ja, alltså så som jag gjort hela tiden. Pallarna har flygit och vurpat och korsat och tvärsat här på i luften så att jag har stått härliga till. Men nu börjar det se bra ut. Det där är inte all kanola. Nej, det är 8 pallar till. Det är det, men det börjar se bra ut. Ja, det ser ut att kunna generera pengar. Jag tror att vi kommer tjäna lite para i alla fall. Ja, det tror jag. Nu ska jag testa här en gång och göra så som jag gjorde nyss. Gör det. Testa. Alltså, jag har ju lastat alla pallar på det här viset. Då har jag buggat 3-4 gånger. Ja, det är sant. But still så though. Det är ju låg risk, men risken finns. Händ. Nej, ja, det gick bra. Ja, än så länge. Det gick fan bra. Jag är inte färdig än. Nej. Ja. Pallen rör sig, den övre pallen rör sig lite, den glider liksom som på is lite fram och tillbaka. Ja, jag tycker det ser bra ut. Ser bra ut. Ja, det går nog. Det ser också ut som senap. Ja, lite. Ja, gud vad sugen jag blir på ärtshoppet plötsligt. Okej. Ja. Det blir alltid också när jag ser senap, då tänker jag på ärtshoppa direkt. Jag tänker inte alls på typ korv med bröd. Nej, ärtshoppa. Skitsamma, vi tar en paus och så återkommer vi alldeles strax. Så där gott och folk om, då var det natt helt plötsligt. Ja, det har ju gått som smått, vet du. Som smått. Vänta, den här är inte på. Jo då. Det här är kanolaoljan, gott folk. Jesus ja. Christ. Det blir ingen fin tumnagel här i mörkret, kan jag säga. men vänta. Kan inte... Det ligger en... Vänta. Vadå det ligger? Har du sett detta, eller? Ja, den som är där bakom, ja. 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 Den har jag sett. Här ska du få. Ja. Nej, det ser ut som skit fortfarande. Okej. För men, mig är det jätteljust. Men. Ja. 6091 ligger nu kanolaoljan på. Vi har det stannat priset, va? Ja, november. Vi har sovit så att den har blivit så mycket som möjligt. Det här ska bli väldigt intressant. Åh. Ja. Definitivt. Se hur jag tar mig an den här... Dolly körning. Ja, se till så att du inte behöver backa bara. Så är det lugnt. Jag ska till supermercado nu. Det är inne i stan, va? Det är inne i stan. Spännande. Ja, det är där inne med den där kärran. Jättespännande faktiskt. Men jag har markerat det där borta. Bra. My god, nu får jag bara hoppas att inte jag välter med det här, för då är det ju kört. Ja, ja. Nej, kört är det kanske inte. Det var väl till att överdriva lite. Ja, nu tog du faktiskt Jag kryddar lite där. Men det är inte kul i alla fall. Ja, no bueno. Som vi brukar säga på spanska. Betyder inte bra. Just det har jag hört. Det här är den dåliga traktorn. Ja, jag har aldrig sagt det. Ja. Är han grym på spanska? Ja, tycker jag nog. Mm, ja. Det är han som säger mig, det är I'm thinking också, eller? Ja, just det. Åh, jävlar. Jag placerar lite arbetsbelysning här. Gör det. Åh, jävlar, nu tänder de på ambassaden här. För jag kände nu att det behöver vi. Kan man placera så, arbetsbelysning? Ja, vad fan. Blir det bra då? Ja. Hur mycket, har du räknat ut hur mycket pengar det blir här? 60 000? Nej. Det måste bli mer än så. Det är klart det blir. Hur många pallar har jag ens här? 32. Åh, jävlar! Ja, då blir det mer än 60 000.
Ja, det gör det. Men vad har vi, har vi sagt vad vi ska köpa för de här pengarna? Nej. Det har vi inte kommit fram till. Nej, det är det jag menar. Nej, nej, det har vi inte. Är du redo nu då? Oh, jag är så redo. För nu kör jag in. Nu kör jag in och säljer. Ja, gör det. Det gick så där. Jag kan inte sälja allt. Nej, utanför. Ja, men du får ja, fast lite fram och tillbaka. Jag har ett problem då, för då måste jag backa den med. Vänta, ja, men det löser. Det här går så bra. 109 000 blev det där. 109 000 plus, ja, plus. Herregud, plus 77 000. Det blev rätt mycket pengar. Plus 7 000. Vad fan är det då? 190 typ ish. Någonstans. Men vi kan gå in och se det. 194 922. My god. Och det här var bara ena oljetrucken. Oljepallen. Ja. Men nu ska vi till maj och sälja resten. Just det. Jag kan egentligen bara dumpa den här, för vi skulle lämna tillbaka den här ändå. Den är ju köpt. Köpte vi den här? Ja, annars hade det blivit väldigt mycket leasingkostnad. Ja, jävla, ja, det stämmer det. Typ 1,5 år. Ja, det är helt sjukt. Så de köpte vi bara två. Undrar vad det skulle kosta att leasa en sån här i 1,5 år. IRL alltså. mycket. Hur får jag på ljuset? Ursäkta? Hur får jag på ljuset? Det vet jag inte hur man gör med tempol. Nej, jag har ju... Nej. Något Toggle det, light B. Så. Ja. Så, oh my god, vad ljust det blev nu då. Det blev det, va? Ja, jag skulle ju kört med det här när jag hade oljan på istället. Alltså, gjorde du inte det? Nej, då hade jag inte frågat hur man fick på ljuset. Så du åkte i bäckmörker där? Ja, det var kursvart. Vad fan? Man behöver ljus. Ja, vi. Jag har satt ordentlig arbetsbelysning på gården i alla fall. Ja, jag kommer. Får kika på ett. Ja, nu ser man. Utan någon större bekymmer. Här kommer jag. Ja, men fan vad mycket mer pengar man får när man gör någonting med produkterna än när man bara... Än man säljer det som det är, ja. Ja, när man bara autosäljer. Gasa, det står en lampa där. Den stod inte där förut. Nej. Så. Men ser du hur ljus det är här? Ja, jättefint. Om du kikar upp där. Gud, det är ju för fan, det är ju arenalampor. Vet du vad den kostar den där? 200 spänn. 1000. 1000 spänn. De här kostar 200. De här små. Det är ju huge. Men den löser upp allt. Det är ju helt sjukt. Det är jätteskönt där. Varför har vi inte skaffat sånt tidigare? Jag trodde att de var jättemycket dyrare. Vart fan? Här är den. Ja, ska vi ta lite paus nu så vi kan fixa detta också då, eller? Ja, men välkomna tillbaks för den sista gången då gott om folk om här på det här avsnittet. Ja, nej. Vi har nog spenderat 3 år in-game på det här avsnittet. Men det tror jag vi har gjort faktiskt. Ja, det tror jag också. Vi har Sunflower Oil nu som vi ska sälja. Och den rackan ligger på 6300 efter mycket sov och män. Ja, det var väldigt mycket sovande där. Men det var ett bra pris. Men det är inte lika många... Det är inte lika många fallar på den här nej, rackan. Nej, det är det inte. Tyvärr. Får man väl säga då? Ja, jo, det... Ja. Om man får säga så. Nej! Det får man. Softis! Ja. Kom! Ja. Jag har ju glömt. Vi måste göra ett tumnagel. Åh, nej! Kom och ställ dig bredvid... Åh, jävlar. Ställ dig bredvid den... Jag är ju Photoshop-mode här. Ah, Photoshop-mode. Kom och ställ dig bredvid traktorn. Oh. Ja, det är sjukt ändå att du springer runt i shorts hela året. Ja, jag är härdad, vet du. Du, jag satt och... Jag kollade på Spindelmannen häromdagen. Spindelmannen? Vilken av dem? Det är nyaste. Ah, No Way Home. Ja, just det. Det gjorde faktiskt vi med. Och så var det en cool scen där. Hoppa ner och landa på någonting så ascoolt och jag bara tumnagel time. ja, när du menar när han gjorde sån superhero landing med hade värsta grymma posen.
Ja. Jajamän. Den där skulle de ha haft som cover. Tumnageltime, ja. Så. Ja. Fan, bra bild. Nu sticker vi. Eller sticker jag i alla fall. Ja, ja, jag sticker ingenstans. Har du sett de andra Spiderman-filmerna? Ja. De, ja, ja. De gamla filmerna liksom. Ja, så. Jo, de, vi kollade på dem nu här i dagarna bara för att liksom vara up to date. Ja, okej, okay, apropå det är ju spoiler alert. om ni inte har sett fan, får inte säga. Nej, jag får inte säga det. Jag kan inte säga det. Jag skiter i det, gott folk. Vi pratar inte mer om Spiderman nu. Så. Nej. Jag hatar ju själv spoilers, så det är... Den är alldeles för ny. Ja, den är alldeles för ny faktiskt. Den släpptes väl typ förra veckan? Eller något? Ja, som hyrfilm, ja. Men den har ju gått på bio för ett bra tag sedan. Ja, ja, ja. För ett bra tag sedan. Vi hyrde den på SF. Jag köpte den på YouTube. Jag menar köpte faktiskt. Fast vi, ja, köpte, det... vi köpte den på SF, gjorde vi. För den gick inte att hyra den. Nej, så var det nog. Nu, ja. Nu säljer jag här. Ja. Jag är med säljning här. Åh gud, vad mycket pengar vi får. Det här rasslade till ganska ordentligt. Men vad ska vi göra med alla de här pengarna? Nu har ju vi spenderat flera timmar på det här, visserligen. Men ja. Om vi inte hade manuellt sålt så hade du inte ens varit i närheten av de här pengarna. Varför är det en... Där som! 4600 för den där. Ska du sälja den här kärran på vägen hem då? 3000, vi behöver väl inte två va? Nej, det tycker jag inte. Han får köpa en ny i så fall sen. Nej, vänta nu, hur mycket lån har vi? Vi har inga lån. Har vi inga lån alls nu? Eller vänta nu, det kanske vi har. Nej, det kan vi inte ha, för då hade det varit massa räntor medan vi har sovit. Jo, då har vi 25 000. Fan. Varför har vi inte betalat av dem? Jag vet inte. Fan, det är massa pengar. Vi har betalat 80 spänn i månaden i ränta. Ja, but still. Ja, jo, det med tanke på hur mycket vi har sovit så är det ju på 100. Åh nej, vad fan, kan man bli av med den så? Nu ska vi se här. Ja, nej, det glömde jag. Jag tog ju ett lån här när jag köpte kärrorna. Just det. Nu säljer jag den här. Ja. Kör. Go man, go. Hur mycket pengar fick du för den? 14 000. Men, ja, och den kostar inte 19. Jag vet inte. Vad mycket vi fick i så fall. Tycker jag. Jag vet inte vad den kostade. Det kan du se där. Ja, kan jag se. Den kostade 19,5. Mannen, 354 000. Ja. Ja. Vi kan sälja båda tröskorna med båda borden och köpa en jättetröska. Nej, för helvete. Då kan vi inte dubbelarbeta som vi brukar göra. Ja, nej, det är dumt. Men apropå det, innan vi säger tack och Jöken Fröken idag så ska vi faktiskt kolla ifall det finns några trevliga uppdrag och några trevliga fält inför nästa gång. För nu är möjligt. Oh my god! Jag hittade en ost! Du driver? Nej! Nu när vi inte behöver någon så hittar jag en. Vänta. Nej, kolla! Vi är ju på samma ställe. Ja, nu är jag. Jag visitade den precis. Ja. Jaha. Men kolla på den lilla torren då! Ja, ta den! Ta den då! 10 000 rätt in. Nej. Det är en fake ost. Nej, du är fucking driv... Jag trodde det var det. Sju kvar. Åh, gud. Ja. Kom en liten banjo-truddelutter. Ja, jag hörde det med 10 000. Hörde den. Ja, nej, för tusan. Vi har ju... Det här är det sjuka. Nu vet jag vad vi ska göra nästa gång. Jaha. Vi har... Mannen. Vänta. Det är fyra fält med kotton. Är det? Och ingen är övervuxen. Alla är... alla är övervuxen. Ja, men alla, ingen är trasig liksom. Alla är growing fortfarande. Ah. Ska vi... Fan, vi borde ju nästan så bomull hemma. Ja. Fy fan, vilka pengar. Ja. Med tanke på hur stort... Det tar ju lång tid, men... Ja, ja. Men... Var det någonting vi inte har så är det tid. Ja, det är faktiskt sant. Men nästa avsnitt så borde vi faktiskt ta de här fyra fälten. Och köpa dem. Alltså, vi har ju pengar så vi kan köpa både det ena och det andra nu. Ja, men fyra fält, det är ju fan över 1 miljon. Ja, men jag tänker... Köpa ett fält. Ja. Harvestar det. Ja. Säljer det. Köper nästa fält.
harvestar det. Säljer det. Okej. Okay. Ja. Eller vad menar du? Aj, aj, jag hör vad du säger. Jag hör vad du säger. Men kolla, kolla 14. 14 är ju typ det största fältet. Det är bomull. Ja, nu ser jag ju hur mycket det är. Alltså, det är mycket pengar. Det är mycket pengar, det är mycket pengar. Och jag tänker att vi borde investera. Så hyr vi 2 bomulls harvesters. Asstora. De kostar typ 25 000 styck. Jo, men om vi ska harvesta 4 fält. Ja, men jag säger bara det är 50 000 i maskiner då. Ja, men vi kommer ju få in 25. Fett med para. Jo. Men gott och folk, mer om det nästa gång. Vi får se om det blir så eller inte. Idag har vi sålt en hela hög med olja. Vi har tjänat 300 000 plus, kan vi säga. Synd att vi inte hade matat fåren här under tiden. Ah, jävla. De kom jag på nu. Hade helt glömt bort det faktiskt. Ja, same. Men gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi helt enkelt där. Jajamän. Ha det bra! Hej då!